filozofiska spela. Den är lite på samma tema. Den heter Om jag var Gud för ikväll. Den handlar om hur man kan önska världen skulle se ut. Välkomna, vad roligt det kommer fler. Välkomna. Men det måste ha inte kommit då. Nej, det är lovligt. Jag ska jag gå och ringa honom och kolla vad han har. Det är ingen teckning här nere. Jag har bunt det här. Jag har inte stört. Vi kör. Vi får ta dem sen på honom. Efter. Okej, man heter om jag har gud för ikväll.